kallt där inne. Får jag det? Nej, du får inte doppa, gubben. Får jag det? Nej, det spelar ingen roll hur många gånger du frågar. Nej, det måste du. Om du lägger den upp och ner, ta med blyertspennan där runt kanten. Inte så, inte så. Du ska slå den här vägen. Nej. Jo. Nej. Och så mäter du här. Sebastian, nu är du jättekorkad. Hur hände du det här hörnet där?